Nu har vi kommit till mitten av 1800-talet. Rena rama 1800-talet, sa jag när jag var ung, om allt som var hopplöst ute. Jag undrar om unga säger samma sak idag om 1900-talet. Men 1800-talet var modernt med uppfinningar som revolutionerade världen. Och seklet var fullt av ismer. Det var borgerlighetens århundrade. Industrialismen delade upp tillvaron i det offentliga och det privata. Mannen hörde till det offentliga och kvinnan fick ansvar för hemmet och skulle hålla sig där. Så har vi trott att det alltid har varit och tog det med oss in i 1900-talet. Men vad hände med mannen egentligen? Jämför färggranna män på 1700-talet och början på 1800-talet med allt mörkare klädda män i slutet på seklet. Och som slutade med en uniform, nämligen mörk kostym. För kvinnan var det ideala midjemåttet 32 cm. Ja, du hörde rätt. En man skulle kunna greppa runt med sina händer. Att kvinnor blev hysteriska och svimmade behövde man kanske inte ha psykoanalysen för. Byggboomen resulterade i hyreshus, järnvägsstationer, teatrar och stora museer, allt enligt tidens bildningsideal. Det skrevs romaner som vi läser och som spelas än idag. Och konstens ismer avlöste varandra. Romantiken genomsyrade 1800-talet. Och när den handlade om den egna nationen säger vi nationalromantik. Arkitekturen krånglar till det, för där talar man om nationalromantik en bit in på 1900-talet efter Jugend. Och varken national eller romantik låter särskilt bra i nutida öron. Och när jag letar bilder till mina videor är många bilder från 1800-talet så romantiska att de blir oanvändbara. Världsutställningen i Hyde Park i London 1851 var en symbol för en ny tid. Crystal Palace var så stort att parkens träd kunde stå kvar inomhus. En del förskräcktes över överflödet och jämförde med arbetarnas slum. Och då framhöll man småskalighet och hantverk istället. Även Sverige var fattigt. Mer än 1 miljon svenskar emigrerade till Nordamerika. Stockholmsutställningen 1897 var också stor med svenska mått mätt. När Fogelström skriver om Emily som säljer tvålar i en monter, ja då befinner vi oss där. Utbudet var gigantiskt med glasserviser i hundratals delar. Vi fick koppartrycksplåtar från England för porslinsmönster. Domen över denna stilmaskerad har varit hård. Man förundrade sig över hur berömda författare typ Strindberg kunde åstadkomma storverk i en sån brokig och överlastad miljö. Idag kan vi med lite mer postmodernistiska ögon uppskatta nystilarna. Samtiden har alltid gått tillbaka till gamla stilar. Och egentligen så var ju nyklassicismen också en ny stil. Och nu fortsatte man att gå tillbaka och hämta inspiration från tidig medeltid och framåt. Nystilarna avlöste varandra i snabb takt men fanns också samtidigt. Och man lånade friskt mellan olika stilar. Dessutom kom stilarna vid olika tider i olika länder och varje land satte sin prägel på nystilen. Ofta när vi tror att något är ursprungligt så är det ändå ny stil från 1800-talet. För vi har ju inte så mycket kvar från medeltiden och renässansen till exempel.
Nyromansk stil var inte så vanlig, men man använde förstås rundbågar. Nygotiken var stor i England och dök upp i Sverige på 1830-talet. Otaliga kyrkor byggdes i nygotisk stil. Nyrenässansen dominerade inom arkitekturen och satte sin prägel på städerna och var vanlig i matsalar och restauranger. Nybarocken fick inte alls samma genomslag inom arkitekturen, men var mer vanlig i inredningen. Nyrokokon var populär vid seklets mitt och med ett uppsving i slutet, och stilen ansågs särskilt kvinnlig. Ny Louis XVI var inte så vanlig i Sverige. Och vi använder inte nygustavianskt utan säger möbler i gustaviansk stil. Fornnordisk stil tog upp det germanska arvet och med mycket allmogetextilier. Man vurmade också för allt orientaliskt och österländskt. Och vi säger inte nyampir utan i ampirstil. Om nyampiren på 1920-talet säger vi idag 20-talsklassicism. Till slut kom man väl till vägs ände och ville skapa något helt nytt. Och då är vi ju framme vid jugendstilen och så småningom modernismen. Men frågan är om det går att skapa någonting helt nytt. Jag är inte så säker på det.